Ja, nej, men om det nu var någon risk att man inte motiverad, eller i mitt fall inte var motiverad, så är det ju det bästa motståndaren jag skulle kunna ställas mot. Med tanke på mitt år som har varit i England, det är ju klart att England blir ju extra speciellt. För det är nog många som har räknat bort mig, att de har tänkt att min karriär är slut nu, hon kan ingenting längre. Jag har väl ypperliga chanser att visa dig det här VM:et och framförallt mot dem förhoppningsvis då. Hur svåra är de? Det känns som... Det är ett bra lag. Nu vann vi sist vi möttes. Men då tror jag inte de hade riktigt alla sina spelare. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men vi är också ett bra lag en bra dag. Men i slutet av en turnering så är det andra förutsättningar som råder. Det här med återhämtningsdagar och hur man hanterar en motgång som både de och vi har haft nu då, eftersom vi inte vann våra respektive semifinaler. Så det är spännande att se vilket lag som är bäst rustade för att liksom reda ut den här härvan, om man säger.